Paris. Detta är lillebror min Georg. Detta är mamma Gris. Och detta är pappa. Peppa Gris. Mammas bursdag. Ser du det? Idag är det bursdagen till mamma Gris. Pappa Gris har lagt frukost till mamma Gris. Gratulerar med dagen, mamma Gris. Peppa och Georg har lagt ett bursdagskort till mamma. Hör det? Ingen bryr sig, mamma. För en hygglig bursdagsöverraskelse. Och det kommer fler överraskelser senare. Hygg dig med bursdagsfrukosten din. Ta dig tid. Nam-nam. Vi får göra allt andra klart dog. Pappa Gris har lagt en bursdagskake till mamma Gris. Nu måste vi gå och sätta på lysen. Det där är filmat direkt. Nu kommer jag. Mamma Gris är färdig med frukosten sin. Mamma kommer. Ta fram geväret ditt, Peppa. Kommer du fram så skjuter Peppa dig. Mamma, kan jag komma in? Nej, nej. Är det någon hemligheter på gång? Nej, det är inte något på gång. Men du kan inte komma in. Du lever. Mamma Gris, varför slapper du inte av inne i stua? Känner? Ja, det är ju bursdagen din. Okej, Peppa. Jag vet ju gott var stua är. Fint blad. Tusen tack, Peppa. Och här är lite fin musik. Tusen tack, Peppa. Vi satte på ett hus för värta mammas år. Åh, kära. Vi har inte på långt när lys nog. Pappa, hur gammal är mamma? Jag ska viska dig det i öre. Hon är 93 år gammal. Skicklig gammal. Men du, jag tror tre lys är mer än nog. Bursdagskaken till mamma Gris är färdig. Hurra! Nu må vi bara ordna med pyntesaker i stua. Hallå, mamma. Där är det ju. Jag bjuder nästan att kede mig. Mamma, har du lyst till att gå en liten tur i hagen? Har jag någon valg? Nick. Ha det, mamma. Ha en hygglig tur. Vi roper när det är på tid att komma tillbaka. Roger? Pappa Gris, Peppa och Georg pynter i stua. Detta moro. Bestefar och bestemor Bacon har kommit. Gratulerar med dagen, mamma Gris. Skall inte ni komma in då? Och jag kan inte gå in ännu. Pappa Gris, Peppa och Georg håller på med hemligheter till bursdagen min. Så morsamt. Se dig senare. Hej, hej. Mamma, kan du tänka dig att komma in nu? Svärt gärna. Lukk ögonen dina. Håll ögonen lukket, mamma. Det stinker. Håkon, en, två, tre, öppna upp ögonen. Gratulerar med dagen, mamma Gris. Så en hygglig överraskelse. Nu må du blåsa ut lysene och önska dig något. Mamma, mamma, öppna upp presangen. Kan du veta vad det är? Jag aner inte. Öppna upp och se. Det är ju en nydlig kjole. Det är nydlig, mamma. Men så fin kjole, får du ha ett ställe att gå. Vad är detta? Två biljetter till teatret i kväll. Tusen tack. Mamma Gris älskar att gå i teater. Bestemor Bacon och jag ska vara barnevakter. Hurra! Jag har ju på det.